Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av julkalendern! Hej lejonet! Hej apan! Vet du vad? Jag ska åka iväg till England! Vad ska du? Men då måste du ha en ordentlig matsäck med dig. Ja, det har du rätt i. Kom så går vi till affären och kollar vad de har. Ja! Hej apan och lejonet. Hej. Vet ni vad? På måndag är det solförmörkelse. Wow, det måste vi kolla in. Hörrni, vet ni vad? Jag ska åka iväg till England. Har ni någon bra matsäck man kan ha då? Jag vet. Du kan köpa lite majs. Majs? Det rimmar ju på bajs. Majs och bajs, det låter nästan samma sak. Ja. Ja, men då tar jag lite majs då. Hej då. Jag måste gå till Tiger och berätta att jag ska till England. Ja, gör det. Oj, jag fes visst. Det var en riktig brakare där du. Mi. Hej Tiger. Hej apan och lejonet. Vet du, jag ska iväg till England. I lagens namn, vad roligt. Ja, och jag har köpt majs. Majs? Det rimmar ju på bajs. Ja, men vad var det? Det var någonting där borta. Åh nej, det kommer motorcykelknutten. Om du ska åka till England så måste du lära dig engelska. Ja, just ja. Jag kan faktiskt ingen engelska. Kan du någon engelska, Tiger? Ja, jag kan säga. Hon köpte rosa pussar. Vad kan det där? Hur säger man då? She buys pink kiss. She buys pink kiss. Vad roligt jag kommer att ha i England. Ja, eller hur? Men den meningen kommer du jättelångt. Ja. Och nej. Åh, jag fes igen. Ja, nu var det slut för idag igen. Det var ju bra att de kom på en bra engelsk mening som man kan ha i England.